Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Falkenberg som ligger i Halland. I Falkenbergs kommun bodde det 2015 42 949 personer. Falkenbergs kommun bildades 1863 och det var en sammanslagning av många socknar runt om Falkenberg. Och en av dessa socknar är den mer kända orten Ullared som också har en butik som heter GKs och som många fallfärdar till på när och fjärran. Nu har vi kommit till Sankt Lorenzi kyrka och är Falkenbergs äldsta byggnad och den rymmer en spännande historia i våran tid. Den byggdes omkring på 1300-talet. Men under 1500-talet brände kyrkan ner och byggdes upp igen med tillbygget på tornet på 1700-talet.
Nu har vi kommit till Falkenbergs kyrka och den här kyrkan invigdes 1892. Och är byggd i nygotisk stil, som ni kanske ser. Den renoveras två gånger invändigt, bland annat 1958. Och renoveras också 2008 i vår tids. Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen. Ge filmen en tumme upp. Och prenumerera gärna, så ses vi nästa gång. Hej!